vet ni hur mycket jag längtar efter en sån här video. Vi ska titta på magiska hästar idag. Och de här hästarna är helt otroliga. Jag är så fantastiskt kär i dem. Så jag i min härliga Wildwoods outfit kutar upp till berget där vi har lite härliga hästar. Jag är jätteglad över hur de magiska hästarna utvecklas i det här spelet just nu. Och jag har velat ha runstenshästar så länge, så alltså, ni förstår inte hur länge jag velat ha det här. Så att det faktiskt blev runstenshästar som magiska hästar nu, också som Clydesdales, som är några av mina favoriter i hela spelet. Och jag är så glad över det här. Så här har vi dem. Vi har Gary som vanligt, Gary Goldtooth. Och vi har här lite runstenar och grejer, för det här är som sagt runstenshästar. Det är Erinys, den svarta, och det är Petra, den ljusa. För Petrus tror jag är den originala formen som betyder sten. Så därför namnet Peter betyder sten, namnet Petra, ja, feminint, aldrig fattar. Så, vi har kaninhusdjur, vilket passar bra för att jag har min lilla kanin med mig från vintereventet som är typ det sötaste husdjuret i världshistorien. Jag älskar kaninerna. Och de här två helt fantastiska hästarna. Och jag har faktiskt redan köpt dem. För att jag glömde lite bort att vi brukar gå igenom sånt här. För jag har liksom inte glömt att jag har en YouTube-kanal. Det blir så. Jag har varit YouTube-off i ett år. Don't blame me. I alla fall. De här hästarna har dels en shader på sig som gör att runorna på dem lyser. Och dels har de lite cool historia också. Det sägs att Petra och Erinys trivs bra i Wildwoods. Ifall det stämmer eller inte är upp till er att avgöra. För att det finns förstås ingenting som gör att det ändras gameplaymässigt om du rider hästen där. Det är liksom bara en del av spelets lore, så att säga. Och Petra kommer från början från en runsten från stjärnans cirkel. Det är så att en mästerstenhuggare kunde ge liv åt en Petra. Så ganska sällsynt om det finns då kanske flera Petras. Är det rätt ord om man har plural? Petras? Petrus? Jag vet inte. Men de är kända som väldigt snälla, vänliga hästar. Och de är så vackra så finns inte. Det här hantverket, det är sånt hantverk. Kostar 750 starcoins, ifall ni missar det. Och sen har vi den korrupta runstenen, Erinys. Som då är lite intressanta. Det sägs att de här kan lämna sprickor efter sig i marken. Och jag antar att det kanske är pandoriska sprickor. Men om nu en runsten har blivit korrupt så kan en Erinys komma från dem. Vilket jag tycker är jättekult. Så vi har dels den här superglada, lite mysiga druidhästen från runstenarna. Och sen den superkorrupta pandoriska typ Voldemort-hästen. Jag tycker det är lite kul. Och för att matcha dem har vi två underbara små kaniner. Vilket jag är så glad över. De är så söta. Så vi har den lilla happy-go-lucky-kaninen som bara vill att alla ska vara sams och tycka om varandra. Och mörkrets kanin som vill se världen brinna. Och jag har köpt båda två. De sitter här i min lilla ryggsäck. Och tanken är väl att någon gång i livet då jag levlar mina magiska hästar så kan vi ha med oss dem. Titta, den är så gullig! Samma sak med den mörka, den är helt strålande underbar. Så gullig! Jag älskar de här glödande rosa ögonen också, verkligen Pandoria ögon. Så jag är i extas, jag är så lycklig. Det här är exakt vad jag vill ha i magiska hästarväg. Och Petra är nog min favorithäst av alla magiska någonsin, tror jag. Det var exakt det här som jag ville ha. Jag är så lycklig över att det bara liksom blev så här till slut. Och det är klart, liksom, jag jobbar på Star Stable, det är öppen med. Och jag lyfte idén då vi brainstormade sist. Jag sa, hej, runstenar är coolt. Och alla var lite så här, runstenar är coolt. Och sen så kom det lite olika koncept. Och sen så råkade det bli det här till slut. För att det råkade vara så att det var bland det coolaste som vi hade för stunden. Och sen var det lite andra saker som man tänkte, men det här kan man utforska senare. Men det här passar himla bra just nu. Och jag är så glad, det blev liksom, det blev en runsten. Jag är jätteglad över att liksom, folk ville göra koncept på det. Och sen hittade det här och tyckte att men det här blir en bra häst. Så det här är verkligen min dröm. Jättelycklig. Så nu ska jag ta mig iväg och hämta upp mina hästar. Och vi ska titta på dem. Då är jag alltså hemma i Esmes hemstall.
Och här har jag bara magiska hästar ute. Jag har nyss gått på en riktig spree att försöka köpa grimmor till alla mina hästar. För att vi har inte en grimmor, så att nu har alla hästar en egen grimma som de har på sig inne i stallet. Och då vet jag att Lina här ska få en rosa grimma. Jag har inte köpt något henne än. Så alla hästar har en grimma som matchar deras färger, vilket är lite kul. Och det är några som jag inte har fixat till än, som Pepita har ingen, Woodier har ingen, Campos har sin lila, ja, och Birch har sin. Och sen har vi mina två nya stjärnor här. Men som här exempel, vi har att Dorsa, vad var det? Dorka eller Dorsa? Dorkas? Oklar på uttal. Jag får döpa till någonting som jag vet hur man uttalar. men Jack har sin blå, vilket passar bra. Hydrun har tittat på någonting åt en, inte min Tompuff heller. Så det finns lite öppna idéer där. Men jag tyckte det var en kul grej att alla hästar har sin egen dekoration på sig här inne. Så jag måste hitta på någonting kul till de här två också. Jag har tittat lite. Och den jag tror passar Petra är nog den gröna. Men jag hittade faktiskt ingen som passade bra till Erinys. För att jag tänkte att det skulle vara en typ Pandoria lila. Men vi har ingenting så skarpt än. Så jag avvaktar nog lite grann tills jag hittar liksom perfekta grimmar till dem. För det känns onödigt att bara köpa och sen slänga direkt. Så här är de i alla fall. Och vi ska plocka ut dem och titta lite närmare på dem. Så vad har vi då det här? Det här är Petra. Petra i sin icke-magiska form. Och det enda som faktiskt hintar om att den nästan har varit lite magisk en gång i tiden är hennes ögon. Så om vi zoomar in på hennes ögon ser vi att de är härligt pandoria-rosa. Det är lite coolt. Och hon är så snygg den här på salen från Foresters inne i Wildwoods. Vad heter den på svenska ens en gång? Inte en aning kom på nu. Skogsflocken. Okej, okay. De heter Foresters på engelska. Så jag visste inte så att de hette Skogsflocken. Jag hade någonting nytt idag, det är bra. Men utöver den här fantastiska färgen, en Blue Rowan, så är det blåskimmel på svenska, tror jag. Blåskimmel eller stickelhårig. Utöver färgen så är det ingenting som är nytt med hästen. Det är en Clydesdale. Den har inte den unika Clydesdale-manen, utan den har en lång man som vi kallar för Legacy-man. För att den finns på alla hästar. Så alla hästar kan ha den här typen av långa man. Och det går inte att byta manstil på en magisk häst, ifall ni inte visste det. Så det är exakt som en Clydesdale. Den har inga speciella moves. Det går inte att trycka på mellanslag och få någonting coolt. Den har inga speciella gångarter. Men det är en fantastiskt vacker häst. Jag personligen älskar Clydesdales i det här spelet. Jag tycker att det är några av våra absolut finaste hästar. Och jag tycker att de är så sjukt underskattade. Det som både Clydesdales och Shinko Tigponierna tycker jag är jätteunderskattade. Det är fantastiskt fina hästar. Jättetrevliga, jättevackra färger. Fina animationer. Rör sig bra liksom. Jag ser verkligen inga problem med dem alls, jag älskar de hästarna. Så jag tycker att de är otroligt underskattade av det här communityt. Och ja, jag känner att jag kommer inte visa upp animationer så mycket för att ni vet hur en Clydesdale rör sig. Ifall ni vill se mer av hur en Clydesdale rör sig kan ni titta lite mer på videor om just Clydesdales kanske. Men däremot så ska vi ta som titt på hantverket som är den här hästens fantastiska färg. Så vi har ju hennes fantastiskt vackra blåskimmelfärg här. Blåskimmel kanske är helt fel ord. Det är bara att jag använder bara engelska hästtermer numera och vet knappt vad någonting heter på svenska längre. Men här har vi den här magin som är hennes helt magiska färg. Så om vi zoomar in lite grann ser vi det detaljarbetet i stenarna här. Det är helt fantastiskt. Och runstenarna, alltså, runstenarna, hon är en runsten, men runorna har en shader på sig. Och det betyder att den här shadern ibland lyser upp och att runorna då glöder. Vilket jag tycker är helt supercoolt. Och så bara mossan, hur de här grenarna sträcker sig ut i manen. Hur det växer mossa in i öronen på henne. Helt fantastiskt, jag tycker det här är helt underbart. Jag skulle vilja... Jag vill att man ska ha det här synfältet, men att man kan zooma in i mer. Så otroligt vacker häst. Jag är stört förälskad. Bara detaljarbetet är helt galet. Och artisten som gjort det här är en artist som är helt ny för Star Stable. Det här var de första hästarna hon gjorde. Ja, det är det nog. Och hon är på ett korttidskontrakt, så att hon kommer inte
vara med oss för gott ifall det inte är någonting som ändras. Hon har gjort ett fantastiskt jobb med de här. Hon har gjort både den magiska färgen och den icke-magiska färgen och kaninerna. Och jag tycker att hon har gjort det så otroligt bra. Jag är verkligen helt förundrad över hur skicklig hon är. Så vackert. Jag älskar det här hur det sträcker sig upp med grönan över benen, över hasen. Och, åh, det är så vackert. Och så också de här bara rosa ögonen. Helt golvad av den här hästen. Så magisk. Så ja, jag är kär. Och jag kommer absolut vilja levla den här hästen snart. Så om ni hänger med på mina levlings livestreams så kanske det här blir någonting vi gör efter Ducky. Beror ju på lite grann vad ni vill också förstås. Men vi ska förstås också titta på Erinys. Och här är Erinys. Kanske inte annorlunda om man tänkt sig. Det var väldigt mörkt här, men jag tycker att den är så vacker. Och så den här manen. Så för att få den här återkopplingen till den magiska färgen har vi lite pandoriska flätor i manen. Jättegulligt tycker jag. Också återigen de här jättevackra ögonen. Den är en så otroligt vacker häst. Jag är jättekär i båda två. Sen Petra är min favorit, det vill jag erkänna. Men tycker hästen är så vacker. Också jättekul med en mörkbrun häst så här. Det här är inte en färg som är så himla vanlig i det här spelet. Och det är också kul att den inte har några tecken överhuvudtaget tycker jag. Ja, utöver den här jättekola lilla manflätan. Ingenting i svansen. Så himla fin. Så vi ska också titta då på den magiska färgen lite noggrannare. Vi skuttar upp verkligen Ilmar Sjögland. Jag önskar bara att man hade någon slags funktion för att kunna ändra färg själv. Men vi spurtar upp här. Numera har jag i alla fall inte den här hemska lilla baren som räknar in när hästen blir magisk. Vilket är en stor vinst. Så här har vi henne. Nej, fantastiskt vackra hästen. Jag vet inte ifall det är en hon ens en gång. Det kanske är en han. Eller en hen. Man kanske inte ska könsbestämma utan att veta någonting om låren. Men jag vet faktiskt inte. Men jag tycker det här hantverket återigen. Titta liksom hur stenarna går upp här över bogen och följer med muskulaturen. Jättevackert. Sen har vi de här stenarna som ligger över ryggen. Jag tror inte att det är någon shader på dem, men däremot runorna lyser och glöder. Om vi tittar lite noggrant på dem. Nu ska vi se här att efter en liten stund så lyser de faktiskt upp. Där. Ja, det är bara runorna i sig som lyser upp, ingenting på ryggen. Men jag tycker häftigt är att de här stenarna är typ kastade över ryggen. Som är den här pandoriska magin från runstenen som den kom från. Och så de här bara stenarna som ligger över manen är så vackert. Jätte, jättevackert. En otrolig häst, verkligen. Jag är dökär i båda två. De är helt fantastiska. Och det är inte riktigt lika... Detaljbetet på den här är ju kanske inte lika extremt som på Petra. Men fortfarande är så otroligt fin häst. Så jag är jätteglad över att en av mina favorithästraser äntligen fick sig en magisk variant. Och jag tycker jättekul att den magiska varianten blev så fantastiskt fin som den blev. Så ja, jag är så taggad för det här. Tycker det är jätteroligt. Och man blir ju mer och mer taggad för magiska hästar i och med allt coolt som händer med dem. Som Heidrun var också helt otrolig. Och jag har inte pratat så mycket om Heidrun heller. Eftersom det hände innan jag bestämde mig för att komma tillbaka till YouTube. Efter Koppargate. Jag var inte borta frivilligt kan jag ju dem. Men jag kanske får prata om Heidrun en gång också. Jag tänkte att jag ska prata lite mer om hästar på min andra kanal. Jag har bara inte hunnit med riktigt än för att... ja, heltidsjobb och hund och... liv och två YouTube-kanaler går inte riktigt ihop just nu. Men jag ska försöka reda ut det. Men det här är i alla fall de två fantastiska magiska hästarna Petra och Erinys. Det här spelas in den 3 mars 2021. Jag tror att hästarna ska vara i spelet i 3 veckor. Det borde jag veta för jag som la in dem. Jag har faktiskt inte en aning. Jag tror de ska vara in i spelet i 3 veckor. Men det finns absolut en chans att de kommer tillbaka i framtiden. De kostar 750 starcoins var. Har jag för mig. Kaninerna som hör till dem kostar 400 starcoins var. Så om du vill köpa dem, köp dem. Om du inte vill köpa dem, gör det inte. Jättesimpelt. Jag tycker att de är helt fantastiska. Verkligen värda att ha i samlingen. Jag som samlar på magiska hästarna, fast jag kanske inte rider dem så mycket. Jag vill verkligen ha allihopa för att de som samlar objekt också. Men om man ändå får chansen att välja om man vill ha magisk färg eller inte på dem, så lär jag rida runt på dem mycket mer. Men det här var allt för idag. Här fick ni ett bonusavsnitt som jag själv hade glömt bort. Jag hade inte planerat in det här i mitt schema utan kom på det lite och bara hopps. Jag behöver ett till avsnitt här.
För självklart vill vi prata om de här. Jag tycker det är jättekul att få prata om nya hästar i spelet. Så det var allt för den här gången. Och förhoppningsvis så ses vi nästa gång.